bigger, but any target. Huh? Sto bene, invece, giù. Che smaca? Che smaca di cosa? Che smaca? Smaca le mento? Con le sto bene, la tende. Bro. Det där kan vi äta istället. Yay! Det kan jag äta. Nu häller vi i. Jalla. Ja, just det. Bra. Kan du tömma ut alla mätten? Använder du det där? Så. Okej, nu kan vi äta det här resten.